Många vill använda sina badtunnor på vintern och då känns det ju tryggt att badtunnan är byggd och testad i vår kallaste landsända. Så Villanytt bad Sotans ända upp i Västerbotten visar hur de bygger sina badtunnor. Det här är en badtunna med extern kamin. Det innebär att vi leder vattnet med slangar in i tunnan. På så vis får vi väldigt, väldigt gott om plats i själva tunnan. Vi har en fördel till här. Det är en riktig trätunna med en plastinsats. Det gör att den är otroligt lättskött och alltid klar att använda. Badtunnan har 36 mm väggar, 36 mm golv. Det gör att den är helt färdig att ställa ut. Man släpper markfukt, kyla, råttor och ohyra under den. Jag har gjort ett hål här för att visa den här termoseffekten som blir i och med att insatsen är konisk. Då blir det en luftspalt runt om hela tunnan. Det gör att den blir snabbare varm och håller värmen längre. Kaminen, den är vattenmantlad. Det innebär att man släpper in kallt vatten i botten på kaminen. Det hettas upp i kaminen och trycks ut i den övre slangen. Det här kräver ingen elektricitet eller något. Det är självcirkulation och fungerar väldigt bra. Själva kaminen blir aldrig varmare än vattnet. Den kan alltså stå på en altan utan något som helst problem. Dock blir skorstensröret väldigt varmt. Och då har vi tagit fram ett galler här som man kan ha som säkerhet. Och det kan vara tryggt och bra att ha. En detalj som jag tycker är väldigt viktigt, det är att vi eldar den här kaminen uppifrån. Jag har sett modeller man eldar från sidan och det tycker jag är väldigt lurigt. När man lägger in ved kan det trilla ner glöder och gnister och komma ner under ett altangolv. Och när man sover som bäst på natten kan det börja brinna. Uppvärmningen av den här modellen är lite långsammare än kamin i själva badtunnan. Särskilt på vintern, då kan det göra väldigt stor skillnad faktiskt. Ett enkelt sätt att få det att bli lite snabbare är att klä in kaminen med helt vanlig frigolit. En enkel låda bygger man. Man kan även ha sån här tubolit som man sätter runt slangarna. Och även det gör att det går bra mycket fortare. Men man måste vara uppmärksam på att kamin kan frysa sönder om man lämnar vattnet i den. Det gör man väldigt enkelt. Man tömmer hela systemet genom att öppna en kulventil i botten på kaminen. Ska ni använda er badtunna väldigt mycket på vintern, då tycker jag nästan man ska välja den här med kaminen i själva badtunnan. Den tål utan vidare 2-3 decimeter is. Alla våra anslutningar är av riktig mässing, godkänt för industri och marint bruk. Vi har sedan starten 1997 alltid använt mässing. Jag tycker det är ett bättre alternativ än billig plast. Vår modell extern är utrustad med ett väldigt stabilt och bra lock. Ett lock har den fördelen att man slipper få skräp i badtunnan. Den blir mycket fortare varm och den håller ju också värmen mycket längre.